Som konsument och köpare utav en lås- eller säkerhetsprodukt så får man se upp lite grann. För en del gånger så kan det stå att det uppfyller eller att det är provat enligt. Men det står inte att det är certifierat. Det där får man vara lite uppmärksam på. Att det uppfyller någonting är inte säkert att det har klarat testen. Godkänd låsenhet är någonting som är enligt en norm som heter SSF 3522 klass 3. Och det finns 5 klasser i den här normen. Men lås klassade från klass 3 upp och 4 och 5 är så kallade godkända låsenheter. Och det vanligaste för privathemmet är i klass 3. Skalskydd är viktigt och inte bara framdörren, alltså dörren mot gatan eller den som vi går in och ut igenom, utan baksidan på huset till exempel är ofta en vanlig väg in till inbrottstjuven. I framtiden kommer vi få se ännu mer digitala och elektroniska produkter, men här gäller det att vara lite uppmärksam. Det är väldigt enkelt att bygga in funktioner och smarta lösningar i elektroniska produkter, i mjukvaror och så vidare. Men inbrottssäkerheten, det är ju det som vi värnar om i godkänd låsenhet. Finns den med verkligen? Är det rätt producent? Har producenten kunskap om det här? Och är det testat och certifierat?